den här vägen mellan Statoil och grillen. Ja. Kör du in tills du får syn centrum. Jag ska fixa pizza till de här som åker jobba i natt. Så jag tar med mig den här. Precis. Och kör då. Toppan. Det funkar väl. Ja. Det är vansinne. Ja. Ja. Men jag tycker inte det. På lördag? Jag stod här ett dygn och skottade ju. Om jag kunde ha snöslunga så kunde jag ju så här köra bort det där på någon timme liksom. Nej, men vad fan, jag skottar på. Man blir stark liksom. Ja, idag då? Här du började, det måste vara något bur som inte hittade hit. Så ringde elektriker och försökte jag så här förklara en halvtimme. Nej, då har ni kört fel. Ser du någon gran? Anders, ja? Det är ingen som hittar hit. Nej, vad synd vad vi gör här. Jag har vissa riktpunkter som jag tänker på. En sop ska vi ha. Ja. Och skyltar hit ska vi ha. Ja. Jag bygger egna skyltar. Vretvägen. Nu ska jag sätta upp den här tejpen. Ta den gula. Kolla, nu glor han ju redan. Men hans mamma kunde göra kroppkockor. Ja. Svängde du in där vid de där vita skyltarna och står minigolf och det? Så! Nu då! Det tog ju en timme att göra det här, så frågan är ju då. Men jag tror det kan vara värt det, för imorgon kommer alla grejer. Och idag. Transport! Tittar ni inte? Okej. Okay. Nej, inte. Nej, nu är du där borta. Jaha, ni kom den vägen. Nej, det går inte. Ja, det är ingen idé, ja, det är ingen idé att förklara mig. Eller, vi har försökt här nu. Men, jag ska... Nej! Helvete! Nu körde vi först. Nu måste vi lösa det här. Trädgrenar, tänker jag. Trädgrenar under däcken är det första jag tänker. Kanske lite granris. Men du måste man ju hitta döda grenar. Man får inte ta från... Det är pinsamt. Pinsamt att ringa chefen. Sorry boss.